Vi får i Kyrkjegården. Ja. Och så får vi Norrbo. Känner du också som är i Kyrkjegården, som ligger i Kyrkjegården? Ja. Så kviler här. Ja. Ja. Linkom och Linkap. Markansk. Jo. Ska få rätt till Kyrkjegården då. Här är utan att kan huxa om vad det är över dejer. Nej. Det är om man kommer. Nu ligger det. Ja. Minns du Anna? Ja. Det var en gång. Lukas alltid. Ja. Ja, nu. Nu är det så gröna tja. Linkap. Ja, vad på munnen då? Ja. Men kände du han? Nej, han dojar. Ja, när det är. Nu känns också tror jag. Eller du gör känt han? Nej. Så det är. Det är ju 4 år jag var född. Ja, nu kan jag norr efter då. Ja. Det har varit nettopp norr och ja, vi ska här då. Hör du Fossadona? Vägerlig av, va? Ja. Det är så god tonlager. Nej, färdigt. Va? Kan sitta till Fjana? Nej. Jag är ju bra. Det är spetri att det är jul så. Ja. Se hon är klottar. Så är det goda viltröjor. Hon är rätt häck. Så ja. Då lär. Ja. Så plus över det. Ha? Plus över det. Flyttar tatt. Ja. Men tar ju så här